idag så är det ju Taylor Swift släpp, biljettsläpp. Så att alltså, jag kommer ju, alltså jag är beredd på att sitta på rummet hela dagen idag. För att jag ska ha biljetter, alltså jag ska ha biljetter, alltså jag kommer böna, alltså på riktigt. De som följer min så här, alltså min vän story på Snap, alltså de har sett mig gråta i en vecka i sträck varje dag, ett klipp typ, för att jag är så stressad över det här. Och alltså jag kommer dö, alltså det är i min dröm att få se Taylor live. Så att det är jag och Felia som ska försöka få biljetter. Och vi har kommit fram till hotellet, så det är att vi får inte tillgång till rummen förrän 2:30. Och jag ska ju försöka få tag i biljetter. Jag tänkte att jag skulle sitta på rummet. Nu är jag i förkön. Jag kommer inte kunna filma nu förrän efter 2 någon gång, för att jag har sån stress över det här nu. Det här hänger, alltså mitt liv hänger på det här. Klockan är 15. Jag har varit i kön i en timme. Det var helt kaos när jag, för jag hade ju datorn som var min plan liksom, för att det skulle vara bäst tydligen. Jag vet inte, och jag tänkte köra via Chrome. Som alla sa också, skulle vara så bra och skit, men allting gick bajs. Internetet la av och skit. När jag gick in i kön så var det 66 000 människor framför mig i kön. Nu, en timme in, är det 29 000 framför. Ja, jag filmar med mobilen nu. Klockan är, vad är den? 5. Jag har haft 30 000 mental breakdowns. Jag ska inte gråta igen. Inga biljetter. Allt var slut. Så det var de timmarna, för jävligt. Usch. Kul. Ja, så att nu mår man ju för himla bra. Spenderat 30 miljarder timmar på rummet första dagen liksom. Du ska ju bada i alla fall. Jag har ju bara suttit på rummet liksom och försökt med den här skiten liksom. Men gud. Nej. Ja, update. Jag ska på Taylor Swift. Åh oh, gud. Vi lyckades få tag på biljetter nu. Hej på er och välkomna till Taylor Swift-vloggen. Idag är det lördag den 18. Jag har kommit upp till Uppsala, till Ophelia. Och imorgon så ska ju vi på Taylor Swift. Och givetvis så ska jag försöka vlogga så mycket som möjligt. Dock något jag vill säga, det är att man får inte ha med sig kameror. Ingen annan typ av ljud och bildinspelning förutom mobiler. Så jag kommer behöva vlogga via mobilen på konserten. Som ni vet. Men det ska vloggas ändå. Och det vi ska göra nu, det är att vi ska, alltså vi håller på att förbereda. Och vi har tagit ut, nu ska vi se, bordet här ute i solen. Och vi ska pärla armband, friendship bracelet. Så det ska bli supermysigt, så det ska vi göra idag. Och jag måste visa, för att våran kompis Celia, hon ska också på konsert, hon ska idag, alltså så roligt. Men hon var i torsdags vid öppningen av merchen och köpte merch, och då var hon så snäll och haffade merch till mig. För att jag hade verkligen såhär 2 tröjor som jag bara, de här måste jag få tag på. Då löste hon det till mig, så det var så snällt. Så jag måste börja med att visa dem såklart. Och jag har ju verkligen så här kollat så mycket med size guides och så här try on hauls för att se liksom vilken storlek jag borde ha. Så jag ska, fast i och för sig, jag tänkte nu att jag ska tipsa er nu, men den här videon kommer ju upp efter, kommer ju vara. Men ni ska få se i alla fall. Jag är 162 cm lång och jag vill då ha den här gråa zip-upen och den blåa crewnecken. Så här är den här, och jag tog storlek S i den här då. Alltså den är så fin, kolla, och trycket här bak. Alltså, wow. Jag är så nöjd över den här. Den är så mjuk och så bra kvalitet. Så den hade jag storlek S i. Sen, jag kan prova på den andra så ni ska få se den också. Den här tog jag i XS, för att den här är större i storleken. Jag har den här fast i en hoodie som jag beställde. Och den tog jag i M, men alltså den är verkligen som en klänning för mig, den går på riktigt ner hit, alltså jag ska inte ens. För de är skitstora, så att jag rekommenderar verkligen att sizea ner liksom. Så att här är XS:en, så ni ser ju liksom, den är stor i storleken. Och den ser ut så här. Kolla vad fint. Och sen så här datumen här bak.
Alltså jag är så nöjd över de här. Jag är så glad över att jag har haffat de här. Och sen då om jag känner att jag vill köpa någon mer grej, så kan jag göra det imorgon. Men det var de här som var prio liksom. Så det är så skönt att ha fått det klart. Jag fick ett pressutskick från Akademibokhandeln med lite pärlor. Så de här fick vi. Här har vi en massa bokstäver. Och här har vi såna här pärlor. Och sen så har Ofelia massa pärlor sen innan. Där. Där. Och rosa. Så vi ska sätta oss ute i solen och pärla och lyssna på Taylor Swift. Alltså hur mysigt. Jättemysigt. Nu ska ni få se armbanden. Här har vi mina, det är till 14 stycken. Här har vi Ofelias. Ska vi visa dem vi är mest nöjda med kanske. Här har vi en som jag gjort, Lover. Och så är det så halva blå och halva rosa. Vart är den som du gjorde till mig? Den här är då Ofelia till mig, kolla. Det står paper rings. Och så är det dubbelt så fin. All too well. Alltså vissa vill man ju typ inte ge bort för att de är jättefina. Alltså som man vill spara själv. Men ja, här har vi Cruel Summer. Evermore. Jag gjorde en Suburban Legends. Alltså du måste visa din... Den här. Det var när en, de var slut på ett sätt. Så att det står Snow on the... Beach. Det var jättesvårt att säga. Det är jätteroligt. Men hon gjorde så här vågigt typ. Alltså det var superfint. Och så tog de blå pärlorna slut. Så ja, det här är The Man. Så fint. Lover. Den var jättefin. Fearless, den var skitfin. Willow. Här har Lavender Haze. Du ska ha lila på dig. Mm-hmm. Jag har gjort en Enchanted. Ja, vi är nöjda. Mm. Vi har kämpat på bra. Alltså vi på riktigt satt ute i typ 3,5 timmar. Alltså vi har lyssnat på hela setlistan. Ja. Så att det är bra jobbat. God morgon på er. It's Taylor Day. God morgon. Det är söndag. Det är Eras Tour Day. Alltså... Jag är så taggad på idag. Alltså som jag har väntat. Jag filmade inte mer igår för att den här ska vara liksom en Taylor Swift-vlogg. Så att då filmade jag lite när vi gjorde armband igår. Sen så gjorde vi annat resten av dagen. Och sen så fortsätter jag vloggen idag. För att idag är ju konserten. Så vi har vaknat. Klockan är 8:50. Vi har filmat lite transitions till TikTok, you know, because that's very important, you know. Och sen nu så jag har knäppt en Celsius. Jag har gjort lite skin prep. Och nu så ska jag börja plocka fram mitt smink. Så ska jag börja sminka mig. Jag ska göra en liten alltså svårare sminkning. Alltså jag brukar ju inte göra något speciellt så när jag sminkar mig vanligtvis. Men idag så ska jag göra lite blått. Det ska vara glitter, det ska vara stenar, fransar, alltså... Jag ska göra en lite såhär doll look liksom. Jag provade den på TikTok på en live. Men jag ska finjustera lite. Som typ stenar vill jag ha. Så det kommer ta lite tid. Så därför vill jag börja göra mig redo. Alltså så att jag inte har bråttom sen. Vi hinner liksom filma klart för transitions och allting. Så att man är liksom redo. Och sen ska håret lockas. Det ska upp i en half up. Med en rosett. Alltså it's gonna be a Cinderella vibe. Min låt som jag verkligen hoppas som surprise song är Suburban Legend. Så att jag tänker all blue Suburban Legend vibe today. Sen hade jag också hoppats på Nobody No Crime som surprise song. Det hade också varit jättekul. Vill ni se min klänning och outfit? Ja, jag tror det. Ska vi äntligen ta och visa? Jag ska inte sätta på mig det nu, men I can show you guys. Are you interested? Alltså jag är verkligen som ett barn på julafton. Alltså jag kunde inte sova i natt. Jag kunde verkligen inte sova i natt. Jag bara låg där mot huvudkudden och bara, hur ska jag kunna sova? Min puls var så hög. Ni vet när den är så hög att man hör i tinningen hur det dunkar mot huvudet. Så här, dum, dum,
lugnt. Alltså det är barn på julafton. Så här har vi glitterbootsen. Alltså bara det är liksom wow. The freaking dress. Här har vi den. Alltså nu står mitt stativ där, men jag vill inte röra det nu med mitt transition. Men alltså kolla. Ofelia ska låna den här av mig som är lila. Alltså kolla vad det här är också så himla Taylor. Så hon kör Speak Now. Ja, och så ska hon ha bruna cowboy boots och en brun kavaj från mig. Så det kommer bli skitbra. Jag har med mig en vit kavaj. Alltså det här kommer bli så jäkla bra. Jag har mina necessärer med massa bös och smink och grejer. Så nu så ska jag ta och börja sätta mig och sminka mig. Jag har verkligen tagit med mig min sån här spegel. För jag behöver liksom se vad jag gör. Alltså jag har verkligen ingen aning hur jag ska reagera. Alltså våran kompis gick igår. Alltså she cried. Och jag kommer också göra det. Alltså jag vet inte hur jag kommer reagera liksom. Alltså Taylor betyder ju så mycket för mig. Och alltså hennes musik har verkligen hjälpt mig i tuffa stunder liksom. Jag har haft det ganska jobbigt senaste tiden. Och då har det varit henne jag har haft i bilen, i hörlurarna. Det här kommer verkligen vara typ så här som en 3,5, eller jag vet inte hur långt det är, men typ 3,5 timme therapy session for me. Så att det här betyder verkligen så mycket för mig att jag lyckades få biljetter liksom. Nu är jag i stort sett klar med mitt smink. Jag har inga läppglans så på mig. Men här är liksom min vibe. Det är lite så här doll eye. Jag har liksom gjort lite med nederfransarna. Jag har fräknar, rosa kinder. Lite så här, just det, jag har ju glömt. Jag glömde ju mina stenar. Jag är inte klar. Åh, vad bra att jag kom på det. Jag ska ju sätta på stenar på ansiktet också, eller på ögonen. Jag är typ på att glömma det allra viktigaste, Ophelia. Stenar. Det jag tyckte att det var någonting som saknades. Malle, du borde ju sätta en stjärna typ där och där. Ja, så att det blir lite mer liksom... Det hade varit cute. Markerat, typ så en där ungefär. Mm. Nu har vi applicerat lite stenar på yttre kanten. Det var en vibe. Sminket är i stort sett klar, kommer bättra på lite sen innan vi ska åka, läppglans, hela det köret. Nu så ska jag gå och locka mitt hår, så jag tänker att jag kan komma tillbaka när det är klart, för det kommer ta ett litet tag. Så där nu är the hair done, half up, ja, det syns, jag har en liten rosett. Och nu så ska vi börja klä på oss lite för att vi ska filma klart transitions, ta bilder. Bra, vad är klockan tro? Halv tolv. Så vi ligger bra i fas. Nu hörni, the final result is here. We're here. Vänta, jag ska sätta på mig bootsen också. Ni ska få se hela outfiten. Här har vi with your little spin. The make and the hair, slay, and the dress and the boots, le boutons. Alltså de här är så blingigt. Alltså det här är så bra. Kolla på det här. Alltså jag har tänkt till hårt och länge för den här outfiten, and finally we are here. Alltså kolla på den, så fin bild. Tack Isak för bilden. Och nu så ska jag börja preppa mina fötter. Så jag tänker att jag ska sätta en sån här bak på hälen. Och sen ska jag sätta någon sån här mindre på, okej, det blir fotbild, alltså på sidan av fötterna här. Armband är på. Här ska ni få se mina essentials jag ska ha med mig. Vi har snusdosan, bejeweled den med, powerbank,
läppbalsam och läpphenna, en kam och ett puder. Och jag ska ha mina kavajer med mig, med fickor. Here we have Lisas dress. Yes, we shall speak now. Yeah. Håret blev jättefint. Så. And the make. Ser en liten stjärna där. Och armbanden. Mhm. Slay. Slay. And the boots. Yep. Ja, snyggt. Okej, hörni, det är nu dags för oss att gå. Klockan är 20:01. Våran buss in till Uppsala centralen går halv. Och så ska vi ta pendeln in mot Solna. Så ni kommer nu få hänga med på mobilen för att man får inte ha med kamera. Så nu drar vi! My eyes, do I want to stay? If you thought you weren't made that way. Nu har vi ätit, vi har varit på toa, vi har fyllt vatten och nu är vi redo att gå mot arenan här och leta upp våran ingång. Vi ska till A och börja köra, klockan är typ 16. Hoppas att det är lite skugga. What you mean? Pretty good for a dumb machine. And you gave me that smile. We stood there for a while. That was when you woke me up. All this time I didn't know I had my heart on stand. Nu är vi inne och nu så ska vi gå och kolla upp våra platser och se hur de ser ut. It means to be a human. Här är våra platser, om ni hör mig. Tänk att hon kommer stå där. Oh my god. I'm not gonna lie, that felt pretty cool. That really just made me feel extremely powerful. Vi kämpar oss, alltså vi ska kriga oss till en pendel så vi kommer hem. Det är vår prio, inte vlogga, because we need to get home. Alltså jag kommer inte kunna smälta det på ett tag, alltså I'm still in shock. Alltså det var så mycket tårar och dans och jag lever fortfarande med de här skorna. That's impressive. Här har vi post concert food.
tagit en dusch. Alltså jag känner mig på nytt fött efter den där duschen, ska jag säga. Det känner vi också, oss båda. Men alltså vi kom hem alltså förvånansvärt tidigt. Mm. Vi hade sånt flyt. Vi fick den första pendeln som kom. Och ja, när var vi framme? Halv ett. Totalt alltså till här. Halv ett typ. Så nu klockan lite strax efter ett. Vi har duschat av oss och nu ska vi äta lite resta sushi och vi har edamamebönor och... När vi gick på 1975 var vi hemma typ 2:30. Men då tog vi ett stopp och köpte mat. Men nu hade vi ju mat så då behövde vi inte det. Jag kommer nog vara lite i chock. Alltså det är också så här, när man har varit på något sånt där, vi har väntat i ett år nästan på det här. Hur ska jag bara gå och lägga mig nu? Det känns jättemärkligt. Och bara säga jaha, det var det. Vad ska jag nu se fram emot? Jag har planerat ett år för det här. Outfit, allting. Det är över. Alltså det är en konstig känsla. Men imorgon så ska jag åka hem. Det kommer jag inte blogga så, för det finns inget att blogga. Men jag tänker att när jag kommer hem till Karlskrona så kan jag recappa lite åt det. Jag kom hem igår. Det är tisdag idag. Och jag kom hem måndag. Men jag hade väldigt stressigt igår. Jag var hemma en timme, hann äta och sen skulle jag direkt till hoppträning istället. Så att jag hann inte filma då. Men jag har nu redigerat allting från bloggen hittills. Och jag har verkligen såhär suttit då. Lipat. Och igår när jag reste hem, så här kollade på klippen från mobilen. Jag har lagt upp mycket på Instagram, så där kan ni kolla om ni liksom vill se när hon sjunger. Det finns både inlägg och en sparad händelse. För jag kan inte ha med hennes låtar i vloggen för att det är copyright på det. Alltså det här är verkligen så här, usch, jag blir blödig. Jag har redan så här redigerat och lipat här. Nej men alltså det är en sån otrolig upplevelse. Och jag har ju liksom drömt om det här så himla länge. Liksom inte nog med, alltså från att jag fick biljetterna, men redan långt innan det också liksom, att det började närma sig biljettsläpp, allt det här nervositeten över så här, kommer jag få biljetter, kommer jag inte få det, och själva biljettsläppet var ju kaos. Jag försökte ju få biljetter och det gick ju inte som ni såg i början av videon, och sen så kom ju Ofelia in i kön efter jobbet och hon löste ju biljetter till oss. Verkligen så här lite typ så här att jag vill bara skicka ut massa kärlek till Ofelia här. Hon är ju inte lika stort Taylor Swift-fan som jag är. Och liksom att hon kämpade så mycket för min skull liksom att få biljetter. Det, alltså jag blir så tacksam verkligen. Att, ja men så här, att någon gör något sånt för mig och följer med mig på det här liksom. Det säger så mycket om en människa liksom, hur mycket den bryr sig om en. Jag grät så mycket, jag dansade så mycket och liksom... Alltså att få se liksom ens favoritlåtar som man har så här dansat och sjungit till och festat till. Låtar som man har suttit och lipat till i tuffa stunder. Att liksom få se dem live, det var liksom verkligen så här en 3 timmars lång terapisession verkligen. Och att få göra det med henne, det kändes bara så rätt liksom att vi gjorde det här liksom ihop. Ja men typ när det var... Marjorie-låten, alltså då verkligen, alltså jag grät och grät och grät. Och så såhär stod vi och liksom höll om varandra och jag grät, alltså det var så fint moment verkligen. Alltså verkligen såhär, ett nytt core memory för mig med min relation med Ofelia verkligen. Det går liksom inte att beskriva och jag hade det så roligt och jag fick träffa så många av er. Vi bytte massa armband och nej alltså det var helt magiskt verkligen. Vi slog ju publikrekord och Taylor la upp igår på sitt konto att, och så tackade för Sverige och vilken fantastisk crowd. Liksom på konserten och bara så här, ja jag kan inte fatta att vi inte har kommit hit innan, men det här kommer inte vara sista gången liksom. Because we as a crowd served. Det var ett moment efter hon hade spelat och sjungit Champagne Problems på piano. Efter det så blev det liksom en stående ovation, säger man så. Alltså
hela arenan jublade på ett sätt. Alltså det är på riktigt något av det sjukaste jag har hört. Alltså jag trodde på riktigt att mina trumhinnor, eller vad heter det, alltså öron skulle sprängas, för det var sån ljudnivå. Alltså det... jublet och skriken var högre än liksom hela konserten med all musik, och då var det liksom ingen musik när alla jublade. Det var liksom, alltså jag fick gåshud, och hon liksom, man såg på henne och bara såhär, vad är det som händer? Hon, och så mimade hon såhär, oh my god, are you kidding me? Alltså hon, det, man såg verkligen att hon var i chock. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på den här vloggen. Ta så upp gärna och tryck tummen upp och kommentera något kul. Ifall ni var på konserten, kommentera. Ja, ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!